Hejsan, i den här videon så tänkte jag ta hand om min Prince of Orange. Philodendron Prince of Orange. Den här har jag ju haft för ett par år sedan. Och jag klippte ner här, ser ni. Klippte av där. Och då kom det en stickling här på sidan. Och den blev så här jättestor. Och jag hade ju länge sedan tänkt ta av här nere och ta bort den här så att den blev en egen planta. För det kan ju komma fler från just den här nere då. Men jag har inte gjort det. Men nu har jag i alla fall flyttat in den i min dusch här som äntligen funkar. Och har tvålat in den. Jag tar sån här såpa. Det här tror jag var diskmedel faktiskt. Jag hade slut på såpa. Och tar det på händerna, ren såpa. Masserar bladen med ren såpa på både fram- och baksidan. Och sen duschar jag av det här då. Nu tänkte jag ta och klippa ner den här. Skära av här nere. Och se om den här om det kommer fler från den här. Och jag tänkte sätta den här. Stammen är ju väldigt lång. Så jag tänkte sätta den i leka. Och ja, nu ska vi se här. Jag hade ju lämnat en sax här någonstans. Jag håller på att göra ordning här i min tvättstuga nu. Eller här inne i min. Här de har gjort stambyte. Så håller jag på att göra ordning med växter. Jag duschar och tvättar av krukorna och spolar igenom jorden. Och jag har på långtidsverkande gödsel. Och det ni hör i bakgrunden, det är ju någonstans i huset där de fortsätter att borra. Och här har jag då ställt, istället för duschdraperi så ställde jag upp den här stativet som jag tänkte ha. Så att jag ska fylla den med växter då. För jag ska försöka flytta in så mycket växter som möjligt hit in. Men nu ska jag klippa av den här i alla fall. Och Prince of Orange. Den får ju så här jättefina stora orangea blad. Och sen går de över till grönt. Nu ska jag se. Nu klipper jag här nere då. Jag har faktiskt, oj vad det var svårt att få. Man borde ju ha något annat att klippa med. Och det doftar väldigt gott. Så, nej. Ja, det var någon rot där. Åh, jag har bara en hand att jobba med. Men så här ser den ut. Så har min blivit. Den är ju egentligen en self-headed sägs det. Och vad jag då har förstått av den engelska jag kan är det ju att den växer som, jag brukar tänka salladshuvud. Den ska inte behöva ha stöd. Men jag kan uppleva att mina växter behöver ändå ha stöd fast de ska kunna stötta sig själva genom att de växer liksom blad på blad så här. Och du ser vad krokig den har blivit. Se vad rolig den har blivit. Jättekul. Men där är det i alla fall en som jag ska spara ett tag och se om den ruttnar eller om den fortsätter att komma. Det börjar ju bli vår här nu. Och den här hade jag tänkt sätta i den här. Nu ska det ju egentligen vara den här. Det här ska ju ligga och torka. Men alltså jag tycker att det verkar så träigt där och jag har faktiskt, jag vet inte, jag. Man ska låta det ligga och torka så att det inte blir infektion som går in där. Men nu var det svårt här, för nu ska jag, den är ju som så krokig. Och så tänkte jag här, har jag tvättat upp leka? Jag har tvättat upp jättemycket och tvättat upp i. Alltså jag hade slut på såpa så jag fick ta, jag tog vanlig diskmedel. Men jag har tvättat och tvättat och tvättat upp lekan. Och jag tänkte då hälla i den där här. Så. Så. Ja, man är enarmad här. Så där tänkte, blir det ungefär. Så ska den få stå så och
förhoppningsvis rotar den sig och får rötter och så ska jag plantera den. I luftig jord, jag blandar ju lika mycket perlit som bark och vanlig blomjord då. Och egentligen så skulle jag ju gå över och odla den här i leka på grund av att nu står den ju i och rota sig i leka här. Här kan den få stå bland övriga. Philodendron Prince of Orange. Så stora blad kan den få med tiden. Se handen min. Men det är ju alltså inte någon klättrare, utan den ska ju då stötta sig själv som sagt. Här ska jag klippa bort. Och den har ju växt lite krokigt. Där ser ni. Och egentligen skulle man ju kunna dela upp här och ta stambitar och starta om den så att den fick nya fler föröka den. Men jag försöker hålla mig nere, inte göra så mycket förökningar nu. Nu tog jag bort det här bladet. Den har verkligen växt. Jag tar bort, det här är ju så typiskt philodendron. Det här höljena de har. Tycker det är lite kul att ta bort de här skydden som blir. För det här är ju ett skydd för ett nytt blad här då. Och det kommer ju att vara så här orange. Prince of Orange. Det här ska jag ta och klippa bort. Det här som är lite, för det skadar inte att ta bort några blad. Jag kanske kan bryta bort det helt enkelt. Nej, ja, det är så segt. Jag ska ta saxen och klippa. Det här är ju de här höljena. Jag ska se om jag... Vart jag la saxen? Jag försöker igen att bryta bort den. Men det... Nej, det... Det är alldeles för segt. De kommer in här nu, de här gubbarna som jobbar här. Nu gick bladet av, så fick jag bort det här. Så där. Där har vi den. Prince of Orange, philodendron, med sitt orangea stora blad. Luftig jord. Och inte för mycket vatten. Den vill inte stå blöt. Så. Och så säger jag subscribe, prenumerera gärna, glöm inte bort det och sätt gärna en tumme upp. På återseende. Hej då.